Hej, jag heter Sandra Werner och jag bor i Sverige. Mitt modersmål är svenska och jag är flytande i svenska och engelska. Men jag pluggar persiska, arabiska, hebreiska och lite lakota när jag hinner. Och jag går på gymnasiet i Göteborg och jag är 17 år och ska fylla 18 år i december. Just intresset för språk tror jag växte när jag började lära mig spanska i femte klass. Och sen i sjuan så bytte vi spanska lärare eftersom jag var på skolan. Och då fick jag lära mig lite portugisiska av henne, för hon kunde det. Och jag ville gärna lära mig och se om det verkligen var för stora skillnader. Det är ju inte det. Så i och med det så tror jag väl att just att man hittar olika mönster i språk, även om det inte är samma språk, att det blir väldigt intressant liksom att lära sig det. Och jag har gått på fyra olika grundskolor. Och skälet till att jag har bytt så mycket, det är inte för att jag har flyttat, utan det är för att jag inte har passat in riktigt. Och klasserna har inte varit så studiemotiverade och jag har inte kunnat ta ut min kapacitet helt, tror jag. Men nu då ska jag gymnasiet och jag ska flytta upp till Uppsala och byta skola, så det blir väldigt skönt. Och sen så ska jag nog gå på universitet, definitivt. Jag är inte så på att plugga nu, men antingen blir det någonting med inom linguistics eller freds- och konfliktsutveckling, tror jag det heter. Så ja, och Sverige är väldigt bra land om man vill lära sig språk, olika språk, just för att det finns mycket etniciteter och kulturer. Och det underlättar väldigt mycket. Den dagen behöver det vara på rätt ställe, som sagt. Och ja, det är väl det.